I Korskyrkan vill vi att alla människor ska få erfara Guds förvandlande kärlek. Oavsett vart du kommer ifrån. Vad du har varit med om. Eller vad du tänker om Gud idag. Är du välkommen att upptäcka vem Jesus är. Tillsammans med oss. Tvivlande eller övertygad. Brusten eller hel. Gud vill möta dig där du är. Så låt oss nu, alla generationer tillsammans, upptäcka hur Jesu död på korset befriar oss ifrån skuld och skam. Och hur hans uppståndelse öppnat dörren för ett liv i överflöd. Låt oss tillsammans lära känna den Gud som älskar oss med evig kärlek. Välkommen till Korskyrkan Stockholm och till gudstjänst. Hej och varmt välkomna till gudstjänst den här söndagen i Korskyrkan. Jag heter Daniel och tillsammans med Ellen här bakom mig så ska vi leda lovsång tillsammans. Men först så ska vi be innan vi gör det. Tack Herre för att vi får samlas inför dig. Trots att vi är på distans så är du så nära oss. Och det tackar vi dig för. Och ber att den här söndagen att vi ska få se mer av dig och se mer av vem du är och vad du vill med våra liv och med vårt land. Och vi ber att ditt rike ska komma och din vilja ska få ske. Och vi vill ge dig all ära och pris för det Herre. Så vi lägger den här stunden i dina händer. I Jesu namn. Amen. Låt vårt lov. Låt vårt lov bjuda in dig. Låt vår sång visa att vi är här för dig. Med liv ifrån himlen, andas Gud, fyll oss nu. Vi är här för dig. Vi är här för dig. För dig är hjärtan öppna, ingenting kan gömmas. Du är vår själs begär. Bara du är helig, bara du är värdig, Gud, tänd en eld i oss. Låt vårt ro, låt vårt ro bli en hyllning, att ära dig, vår passion. Vi är här för dig, vi är här för dig. Låt ditt ord, låt ditt ord spränga gränser, väcka upp allt som dött. Vi är här för dig, vi är här för dig. För dig är hjärtan öppna, för dig är hjärtan öppna, ingenting kan gömmas. Du är vår själs begär. Bara du är helig, bara du är värdig, Gud, tänd din eld i oss. Vi välkomnar dig Gud, upphöjer här och nu, allsmäktig, kärleksfull. Vi välkomnar dig Gud, väck upp oss så vi ser och hängivet till ber, allsmäktig, kärleksfull. Vi välkomnar dig Gud, vi välkomnar dig Gud, upphöjer här och nu, allsmäktig, kärleksfull. Vi välkomnar dig Gud, väck upp oss så vi ser och hängivet till ber,
allt mäktig, kärleksfull. Vi välkomnar dig Gud. För det hjärtan öppnar, ingenting kan gömmas. Du är vår själs begär. Bara du är helig, bara du är värdig. Ta mig till den platsen där jag bara ser ditt ansikte. Din närvaro jag söker. Jag vet att du kallar mig till dig. Så jag ber att du omsluter mig i din vilja, i din vilja, alltid nära dig. Så kom helig ande, så kom helig ande, fall över mig. Jag behöver mer av dig. Fyll mig igen med ditt liv och din styrka. Gud, jag ropar efter mer, ja, mer av dig. Vi ropar efter. Ta mig till den platsen där jag bara ser ditt ansikte. Din närvaro jag söker. Jag vet att du kallar mig till. Jag ber att du omsluter mig. I din vilja, alltid nära dig. Så kom helig, kom helig. Jag behöver mer av dig. Så fyll mig igen med ditt liv och din styrka. Gud, jag ropar efter mer. Jag kom helig ande, fall över mig. Jag behöver. Mera.
vad roligt det är att just du är med här och firar gudstjänst med oss idag här i Korskyrkan i Stockholm. Gunilla Palmer heter jag och hör till en av gamlingarna här. Jag har varit med i den här församlingen i 30 år och ja, men det säger väl en del om den här församlingen. Den är verkligen som en familj och jag hoppas att du ska få känna likadant idag. Senast jag stod här, det var 8 mars förra året. Då var det fullt med folk här i lokalen. Det är det inte idag, men det är ändå roligt att stå här igen. Och det är speciellt roligt att välkomna dig hit idag, som aldrig har varit i våra lokaler här på Birger Jarlsgatan 66 i Stockholm, utan som har hittat oss på något annat sätt och är med i vår digitala gudstjänst idag. Speciellt välkommen till dig. Ja, nog är det många som längtar efter att vi ska få träffas igen och omfamna varandra och prata med varandra och ses på riktigt. Men för mig som är ganska gammal, som inte som kan sätta mig in i hur det här hade varit om det hade hänt för 30 år sedan, tycker ändå att det här är fantastiskt att vi faktiskt får dela gudstjänst tillsammans idag på det här sättet. Att tekniken är med oss. Helt fantastiskt. Och du kan faktiskt vara delaktig också när du sitter där hemma. Du kan skriva i kommentarsfältet. Det kanske är någonting som berör dig extra som du vill dela med dig av. Så skriv någonting där. Det går alldeles utmärkt och är bara roligt. Rubriken för den här gudstjänsten är Du är omhändertagen. I Bibeln, i Johannes evangeliet, så står det om den gode herden. Den gode herden som ger sitt liv för fåren. Jesus är den gode herden och vi är fåren. Och vi är omhändertagna. Och inte det alldeles extra skönt att tänka på nu i de här tiderna. Att vi är omhändertagna. Även om vi tycker att det här är jobbigt och vi är så trötta på det här. Så har vi någon som tar hand om oss. Och vi ska snart få höra Caroline Hultmar predika mer i det här ämnet. Men trots pandemi och trots att det inte händer så mycket här i Korskyrkan i våra lokaler, så händer det en del i alla fall som du jättegärna får vara med på. Bland annat så har vi bibelworkshops på onsdagar där man grottar ner sig i bibeltexter. Vårt pastorsteam har startat en podd som heter Vardagstro. Där träffar de olika medlemmar i församlingen här och pratar om livet i vardagen och livet med Jesus i vardagen. Den är otroligt bra och så helt värd att leta rätt på där poddar finns, Vardagstro. Du kan även vara med senare idag och umgås med oss på det digitala kyrkfikat. Vi kommer till mer om det efter gudstjänsten sen. I Korskyrkan har vi också någonting som vi kallar för hemgrupper. Det är små grupper som träffas. Man kanske träffas var eller varannan vecka. Man delar livet, man delar upp och ner. Och ja, men det är som en familj. Och det betyder väldigt mycket för mig och för många andra att vi har den här lilla gemenskapen som känner den och som följer den. Och längtar du också efter en sån gemenskap så får du jättegärna höra av dig till oss. Så ska vi försöka hitta en hemgrupp till dig också. Annars så hittar du det som händer här i Korskyrkan på vår hemsida. Och du kan också följa oss på Facebook och på Instagram. Du får jättegärna också vara med och stödja oss i vår vision och i vår längtan efter att nå alla med Guds rikes, med budskapet om Guds rike. Och vill du vara med så går det bra att swisha eller betala på bankgiro. Och självklart så är det helt frivilligt. Vi ska be för fortsättningen av gudstjänsten här. Tack Herre för att du är med oss idag. Du känner oss var och en. Du vet vad vi står i. Om vi är glada, ledsna, trötta eller vad det än är. Så känner du oss var och en. Och du vill tala till oss idag. Och jag ber dig att du ska lägga orden i Carolines mun så att den når oss med det som du vill säga oss idag. Jag vill också tacka dig för de gåvor som ges att de ska förvaltas väl och få vara till glädje för ditt rike. Ja, jag ber för var och en som lyssnar idag att du är med dem på det speciella sätt som de behöver. Tack Herre för att vi får lägga fortsättningen av den här gudstjänsten i dina händer. Amen. Snart så ska Caroline Hultmar predika.
Men innan det så ska ni få träffa Sara. Sara är en av våra medlemmar här i församlingen. Och hon kommer berätta en stark berättelse från hennes liv. Och om kraften i bönen. Hej, mitt namn är Sara Sau. Och jag vill jättegärna berätta om någonting stort Gud har gjort i mitt liv. Jag är uppvuxen i Belgien. Och när jag var 20 år beslutade jag att göra en bibelskola i Sverige. Men också en av anledningarna varför jag ville gärna åka hemifrån var för att sedan jag var 14 år. Jag och min familj hade ganska svår tid med en av mina syskon hemma. Det var ibland för det fysisk bråk men också enormt mycket konflikter. Konflikter som var hemma. Och polis var varje dag hos oss. Och det var väldigt tufft. Så när det var dags för mig att åka hem på en liten semester ville jag verkligen inte åka hem. Jag hade fått veta att min pappa som var en av starkaste hade börjat gå igenom en depression och konflikter hade ännu mer eskalerat hemma. Så jag började be. Jag började be genom den här mörkret som hängdes över min familj. Och jag började be för ljuset som skulle ljusa ännu starkare. Så den tiden när jag var hemma var fantastisk. Det fanns ingen alls bråk, ingen alls konflikter. Ingen polis som var hemma hos oss. Och det kändes som att det fanns mycket skratt och mycket bara hopp och frid. Och när min pappa lämnade mig vid flygplatsen, då sa han till mig. Det här var en av de fridfullaste veckan jag haft på länge. Och det var så härligt att höra och bara så stort för mig att se att bön verkligen gör skillnad. Att Gud verkligen ser och hör mina och din böner. Wow, vilken Gud vi har. Tack Sara för ett fantastiskt vittnesbörd. Och vi i Korskyrkan, vi vill på sådana här sätt påminna oss om vad Gud gör i våra vardagsliv. Och vi vill att andra också ska bli påminna av hur stor våran Gud är. Och ett annat sätt som vi i Korskyrkan gör det är att faktiskt nästa fredag på Valborgsmässoafton så kommer vårt lovsångsteam att släppa en ny lovsång. Som heter Tänd en eld. Och om jag inte minns fel så kommer det komma upp någon länk här på Facebook där man kan liksom förespara den här låten så att man får någon notis om när den kommer. Och om inte annat kan ni sätta ett alarm och påminna er själva att då kommer en ny låt. En låt som proklamerar Guds storhet och där vi får lovsjunga tillsammans. Och vår längtan är att vi ska fortsätta tillbe genom den här lovsången men också att andra ska få stämma in i den lovsången. Så missa inte det. Den här predikan vill jag börja med att berätta en berättelse för er. Det var en änka och hennes son i Sverige i slutet av 1800-talet. Mannen i familjen, sonens pappa, hade precis dött i en infektion. Och hade varit missväxt i Sverige i flera år. Så det var jättefattigt. Och änkan och den här sonen, de hade ingen mat. De hade slut på chanser. De visste inte vad de skulle göra längre. Men på samma sätt som många andra den här tiden så började de fundera om de skulle åka till Amerika. För de hade hört om att i Amerika så fanns det jobb. Och man kunde tjäna pengar där och det kanske kunde vara en ny chans för dem, ett nytt hopp. Men mamman hon var sjuk, hon kunde inte åka. Men till slut efter många om och men så bestämde de sig att ja, men sonen han får åka. Så sonen skulle åka till Amerika, jobba och sen skicka tillbaka pengar till mamman så att hon också skulle kunna överleva. Så sonen åkte och tiden gick och det gick veckor. Och månader och mamman hörde ingenting. Men sen till slut började breven komma. Långa, kärleksfulla brev från sonen. Och så några små konstiga papperslappar. Men inga pengar. Och breven fortsatte att komma.
och de här papperslapparna, men inga pengar. Och mamman tänkte att nej, men han kanske inte har hittat något jobb. Det kanske inte var så bra i Amerika som vi trodde. Hon var glad att han var vid liv, och hon tänkte att ja, men så länge han mår bra så får jag väl försöka klara mig ändå. Så hon kämpade på, och hon tog liksom lite små jobb hon kunde. Hon sålde alla möbler som de hade hemma i det lilla huset. Men hon var ändå tacksam att han var vid liv. 5 år senare så fick hon besked om att sonen skulle komma tillbaka. Och han kom tillbaka. Och hon var så glad över att se honom. Men sonen blev förvirrad. Varför var mamman så mager? Och mamman uttryckte sin ledsamhet att han ändå inte hade kunnat skicka några pengar. Och sonen förstod inte. Hon hade ju fått de där breven. Och mamman hon hade ju också fått de där papperslapparna som hon inte visste vad hon skulle göra av. Men de var ju trots allt ganska vackra. Och sen så ledde hon in sonen in i det lilla huset, det smutsiga huset där det inte fanns några möbler. Och han klev in i det här rummet och såg hur hon hade satt upp de här papperslapparna på väggarna. Ett rum helt tapetserat av amerikanska dollarsedlar. Så mamman levde i total fattigdom trots att hon var rik. Och den här sonen hade inte övergivit henne. Men hon hade bara inte förstått vad hon hade fått. Och ibland så kan jag känna igen mig i det här. Att som Guds barn så har vi fått så mycket. Vi har fått så många löften. Och han är så god mot oss. Men ibland så är det som att vi inte förstår egentligen vilken rikedom som finns i Gud. Och även om vi förstår det så kanske vi inte faktiskt tar del av det. I Gamla testamentet så kan vi läsa om Israels folk. Gud hade upprättat ett förbund med Israels folk, ett slags partnerskap där han hade sagt att om ni följer mig och tillber mig och älskar varandra och så här, så kommer jag välsigna er och göra er till ett stort folk. Trots det här partnerskapet så gjorde Israels folk tvärtom. De var olydiga mot Gud och Gud fortsatte att ändå ha gemenskap med dem. De var olydiga, men han gav inte upp på dem. Han övergav dem inte. Men trots det så klagade Israel. Så klagade Guds folk på honom. Och vi ska läsa från Jesaja 49, vers 14-15. Situationen är att Israels folk har klagat och klagat och klagat på Gud. Och Gud svarar dem genom profeten Jesaja. Och då står det så här i vers 14. Men Sion säger, Herren har övergett mig. Herren har glömt mig. Kan en mor glömma sitt lilla barn att förbarma sig över sin livsfrukt? Och även om hon skulle glömma så glömmer jag inte dig. Vi ska också läsa från Jesaja 62, vers 4-5. Och då talar Gud igen till sitt folk. Och då står det så här. Du ska inte mer kallas den övergivna. Ditt land ska inte mer kallas ödemark, utan du ska heta min kära. Och ditt land den äkta hustrun. För Herren har dig kär. Ditt land har fått sin äkta man. För som när en ung man gifter sig med en jungfru, så ska dina barn gifta sig med dig. Och som en brudgum jublar över sin brud, så ska din Gud jubla över dig. Gud säger till sitt folk, du är inte övergiven. Även om alla andra folk säger att du är övergiven och att din Gud har övergett dig. Eller även om det känns så har jag inte övergivit dig. Och Gud talar sen i bildspråk här till sitt folk om äktenskap. Om äktenskapet som också är ett typ av förbund. Och han säger att på samma sätt som en man, en äkta man har trohet till sin fru. Så har ju också jag, Gud, trohet till er, mitt folk. Gud använder också den här bilden av äktenskap för att poängtera sin kärlek till sitt folk. Han har en sån kärlek till dem. Och vi kan nästan liksom förstå den här kärleken genom de orden han väljer att använda. Han har en sån glädje till dem. Det är så att han jublar över dem.
Och det här gällde dem, det gäller också oss som Guds folk. Herren jublar över oss. Han har en sån otrolig kärlek, han har en sån otrolig kärlek för dig. På samma sätt som när en man ska få precis gifta sig med sin äkta kärlek, sin brud. På det sättet som han ser på henne, så ser Gud på dig. Han har sån otrolig kärlek om dig, en sån otrolig omsorg och jublar över dig. Och han säger också att han tar hand om sitt folk. På samma sätt som en man tar hand om sin fru och liksom ansvarig att se till att hon mår bra och frun att mannen mår bra. Det finns en sån omhändertagande karaktär i Gud. Och den texten vi läste tidigare i Jesaja också om hur Gud jämför sig som en mor. Vi läser ju ofta i Bibeln om Gud fadern, men här i det här exemplet så säger Gud att han är som en mor. I ömhet och i kärlek så tar han hand om sitt barn. Kan en mor glömma sitt barn, sin livsfrukt? Nej. Gud har en sån otrolig omsorg och omhändertagande av sina barn och av dig. I somras så hade jag en lite dipp i mitt liv. Jag tyckte att det var jättetråkigt med corona. Jag jobbade jättemycket och nästan alla av mina kompisar hade åkt iväg på semester. Och jag kände mig ensam och det kändes som att ingen tycker om mig. Vad håller jag på med? Och jag hade liksom ett ordentligt pity party. Och en måndag kväll så hade jag jobbat hela dagen. Och jag kom hem och jag var trött och jag var less och de här känslorna tog över lite. Så att jag orkade ingenting annat än att bara liksom sitta i min självömkan och titta på Netflix och bara, vad är det här? Men det var en vacker kväll. Så till slut bestämde jag mig ändå att säga, nej men nu ska jag inte sitta här hemma och gråta. Nu åker jag någon annanstans och gråter. Så då cyklade jag till ett berg som finns ganska nära där jag bor. Jag tänkte att jag kan sitta där och tala med Gud istället. Så jag åkte dit. Visste inte riktigt hur jag skulle be. Men jag bad en bön som en vän till mig lärde mig för några år sedan. Och det är så här. Gud, hur mycket älskar du mig? Snälla visa mig. Hur mycket älskar du mig? Och den här gången, på den frågan, på den bönen, så upplevde jag lite så där svagt att Gud sa, se på himlen. Och det var en fin kväll så att jag tittade upp och jag såg på himlen och jag tänkte på, tänk hur stor Gud är och han älskar mig och fåglarna. Han har ju lovat att om han ska ta hand om sparvarna ska han ju också ta hand om mig. Och jag kände mig ändå lite uppmuntrad, se på himlen. Så efter en stund så tänkte jag att nej, men nu åker jag hem. Så jag reste mig och tänkte cykla hem. Precis när jag reser mig upp och ska åka så börjar det fyrverkerier på himlen. Ganska långt borta och det var ganska ljust den här kvällen. Men jag såg långt borta fyrverkerier på himlen. Och Guds närvaro kom så starkt. Och i det här så upplevde jag ganska tydligt faktiskt hur Gud sa, Caroline, för dig skulle jag skjuta fyrverkerier vilken måndag som helst. Och det blev så starkt och det blev så viktigt. Och än idag när jag tänker tillbaka på det så blir jag berörd av Guds kärlek. Och jag påminns om, wow, tänk hur mycket han älskar mig. Inte bara för att han sa det där den där gången, men också för att det står i hans ord. Han har sagt att han älskar mig. Han har sagt att han kommer ta hand om mig. Han har sagt att jag är inte övergiven, oavsett hur mycket det känns så. Och det tror jag vi behöver göra. Vi behöver påminna oss om. Och du kanske har haft såna här tillfällen i ditt liv där du verkligen upplevt hur Gud har visat hur mycket han älskar dig eller känt dig eller så. Då behöver du påminna dig om det. Nu behöver vi också påminna dig om det som står i Guds ord om hur mycket han älskar dig. Och bara det löftet till exempel som Jesus säger det sista han gör på jorden. Så säger han, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Det är ett fantastiskt löfte som vi behöver hålla fast vid.
Vi ska läsa från Johannes 10, den här texten som Gunilla läste lite till inledning. Där så står det om Jesus som den gode herden. Han jämför sig själv med en god herde. Så vi ska läsa från Johannes 10, vers 11-14. Då står det så här. Så Jesus säger, jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herden som äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Den som är lejd bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden. Jag känner mina får och mina får känner mig. Jesus jämför sig själv med en god herde. En god herde som har i uppgift att ta hand om sina får, se efter att de inte springer bort, leda dem till bete där de hittar mat, se till att de får vatten att dricka, men också beskydda dem. Beskydda dem från vargen, beskydda dem från farorna. Och Jesus säger att han är den gode herden, han är som den gode herden och vi är som fåren. Men han jämför också sig själv med den här lejda herden, alltså någon som bara är där, en vikarierande herde som är där ibland. Och skillnaden som han gör är att den gode herden, han överger inte sina får när det blir tufft. Han överger dem inte. Den lejda herden, så fort vargen kommer så drar han. Så överger han. Men Jesus säger, jag överger aldrig mina får. Även om det skulle kosta mig livet så dör jag hellre än att mina får skulle dö. Och det var ju sen precis det som hände. Om vi spolar tillbaka lite i Bibeln så kan vi läsa från början i Bibeln om hur Gud skapar människorna till gemenskap med honom. Han skapar människorna för att leva tillsammans med Gud i paradiset. Människorna vänder sig bort från Gud. De syndar mot honom. Och det uppstår en klyfta mellan Gud och människorna. Men trots det, han måste skicka ut dem ur paradiset. De kan inte vara så där nära Gud längre, men han överger dem inte. Det finns en klyfta, men han överger dem inte. Sen det vi läste om tidigare, det vi pratade om, att Gud upprättade ett förbund med sitt folk. För han ville ha gemenskap med sitt folk. Han upprättade det här förbundet och sa att om ni lever så här och tillber mig och gör de här sakerna så kan vi igen ha gemenskap. Men Israels folk, så som vi också gör, fortsatte att synda och vända sig bort från Gud. Och de kunde inte ha gemenskap, för Gud är en helig Gud. Så då så sände Gud sin son, Jesus. Jesus själv, Jesus som hade varit med från början. Jesus som också är Gud, hade varit med från början. Han blev människa och kom till jorden för att en gång för alla upprätta den här relationen. Och det som händer är att Jesus fick dö på korset. Jesus fick dö för mänsklighetens synd. Jesus fick ta all skit på sig, all synd på sig, all smuts på sig. Han blev slagen för att vi skulle bli helade. Han blev förnedrad för att Gud skulle kunna ta bort våran skam. Och han dog för att vi skulle kunna få liv. Och det sista som Jesus säger när han hänger på korset innan han dör, kan vi läsa att han ropar ut det som betyder, min Gud, varför har du övergett mig? Min Gud, varför har du övergett mig? Och man kan nästan känna ångesten i Jesu ord, den förtvivlan, varför har du övergett mig? Och jag har funderat, varför övergav Gud Jesus i hans svåraste stund? Hans far, varför övergav hon honom Jesus när han behövde liksom Guds kraft och tålamod och styrka som mest? Varför övergav Gud honom då? Men grejen är att det var del av straffet. Det var del av det som Jesus behövde utstå. Att den övergivenheten som vi egentligen förtjänade, för vi förtjänade att Gud skulle överge oss.
Den övergivenheten var Jesus tvungen att utstå, att genomlida. Han blev övergiven av Gud själv för att vi skulle slippa det. Du är inte övergiven. Du är omhändertagen. Jesus har lovat att han dör hellre än att du ska gå förlorad. Och det var det han gjorde. Han dog för att du inte skulle gå förlorad. Han dog för att du skulle kunna få leva i gemenskap igen med Gud. Och den här klyftan försvann för alla de som tror på Jesus och som säger sitt ja till honom. Och om då löftet är att du är omhändertagen, då blir ju nästa fråga, låter du Gud ta hand om dig? Låter du honom ta hand om dig? Låter du honom ta hand om dina sår, din ångest, din skam, alla de här sakerna som du på något sätt försöker fixa själv, dina omständigheter, dina problem? Försöker du klara av det själv eller låter du honom ta hand om dig? Han som är universums skapare, jordens herre, kungars kung, den gode herden som har sagt att jag vill leda dig till vatten så att du kan få släcka din törst. Jag vill leda dig till bete så att din hunger försvinner. Jag vill beskydda dig när farorna kommer och när vargen kommer så kommer jag aldrig att överge dig. Låter du honom ta hand om dig? Och för dig som kanske inte känner Jesus, då är det faktiskt så att den här klyftan mellan dig och Gud finns kvar. Jesus har gjort allt för att den inte ska behöva finnas där. Men du behöver säga ja till Jesus. Du behöver säga, jag vill följa dig, jag tror på dig. Jag vill att du ska ta hand om mig istället för att jag tar hand om mig själv. Det kan du säga till honom idag. Du kan be idag och säga, Jesus kom in i mitt liv. Omvända dig och säga, jag vill följa dig istället för mig själv. Och till alla oss så skulle jag vilja skicka med oss en utmaning idag. En utmaning om att vem i din vardag, vem i din närhet skulle behöva höra det här? Vem skulle behöva höra, Gud vill ta hand om dig? För att det här är goda nyheter. Det här är goda nyheter för oss som har känt Jesus jättelänge. Och det är goda nyheter om vi hör det här första gången idag. Och det är också goda nyheter för dem runt omkring dig. De på ditt jobb, de i din familj. Det är goda nyheter. Så jag vill utmana dig. Vem ska du dela det här med den här veckan? För vi vill vara en församling som känner Jesus själva individuellt och tillsammans i församlingen. Men också att Jesus ska få bli känd i våran stad och i vårt land. Och att fler ska få upptäcka den rikedomen som finns hos Jesus. Vi ber tillsammans. Tack Jesus för att du tar hand om oss. Tack för att du gjorde allt för att vi skulle kunna få leva i gemenskap med Gud. Jesus, jag ber att du skulle visa oss hur mycket du älskar oss. Påminn oss om det, Jesus. Och jag ber att vi skulle få förstå mer vad det betyder att vi är omhändertagna av dig. Vi är inte övergivna, oavsett om det känns så. Oavsett om våra omständigheter pekar på det så är vi inte övergivna. Du tar hand om oss. Låt det få sjunka in, låt oss få bli förvandlade i våra hjärtan så vi förstår hur rik på kärlek och nåd du är. I Jesu namn. Amen. Thank you.
jag älskar dig. För din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är jag buren i din hand. Från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen vill jag sjunga om din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas så ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Din milda röst, din milda röst, den har lett mig genom elden. Natten föll, var du ändå alltid nära. Du är min gode fader, du är min bästa vän. Och jag har levt i din godhet, min Gud. Du har alltid varit trofast. Du har alltid varit god, så god. Så länge jag har kraft att andas så ska jag sjunga. Ska följa mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig. Ska följa mig, ska följa efter mig. Din godhet ska följa mig, ska följa efter mig. Med allt jag är och med allt jag har, mitt liv ska ära dig. Din godhet ska följa mig. Så ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Så ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Ska jag sjunga om din godhet, min Gud. Tack Fader för din godhet, att du omfamnar oss, att vi får komma till dig här, att du har gjort det möjligt av din nåd. Vi vill sjunga om din godhet och vi vill ge våra liv till dig, Herre. Tack Jesus. Vi sjunger, vi vill ge dig det bästa vi har. Vi vill ge dig det bästa vi har. Mun och händer, allting som är dyrbar. Vi håller inte
fram. Du förtjänar mer. Du är mera värd. Vi vill ge dig det bästa vi har. Det är mitt sanna bröd. Det är mitt sanna bröd. Det är mitt sanna bröd. Ditt ord som visar andetag.
Du är mitt andetag. En helig närhet lever i mig. För du är all min längtan. Jag lever av dig. Och jag är helt förlorad utan dig. Oh. Och jag är helt min längtan. Jag lever av dig. Och jag är helt förlorad utan Och tack Jesus för att du tar hand om oss. Och att du är vårt andetag. Tack för att du kommer ta hand om oss den här veckan. Den här våren. Du ser våra behov. Du ser precis vad vi behöver. Och är det tufft, då bär du oss. Som en herde bär ett trött får, så bär du oss. Herre, jag ber att vi ska vara ditt ljus i en ganska mörk värld just nu. Låt oss få dela med oss till andra av vad du har gett till oss. Tack för att du är den gode herden och du älskar alla dina får. Amen. Vad roligt att ni har varit med oss här idag. Det är härligt att se er. Även om jag inte ser er, så är ni där. Och det är helt fantastiskt. Och jag är jätteglad att jag har fått vara en del av den här gudstjänsten tillsammans med er. Du kanske bär på någonting som du vill ha hjälp att be för. Du är inte ensam. Vi är gärna med och ber tillsammans med dig. Skicka din bön till bon@korskyrkanstockholm.se. Så finns det en grupp människor som har i uppgift att be för de bönämnen som kommer in till oss. Snart är det dags för digitalt kyrkfika. Och idag är det lite speciellt kyrkfika. Vi ska få träffa Aiden, Chelsea och Zoe Reinhardt. De är från USA, men de har varit här i vår församling i några år nu. Och vi har lärt känna dem. Och under tiden de har varit här så har de också fått sin underbara dotter Zoe. Nu ska de åka tillbaka till USA igen och lämna oss. Och det är ganska många av oss som tycker det är tråkigt, för vi tycker så mycket om dem. Men var med på kyrkfikat och vinka hej då till dem. Och deras dotter Zoe ska också barnvälsignas. Så det blir speciellt kyrkkaffe idag. Men häng på, och adressen till, eller Zoom-länken, finns i kommentarsfältet. Så det ska inte vara något problem att hitta in dit. Ha nu en fortsatt fin söndag och en härlig vecka. Och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.
Thank you.